Nu beger vi oss till Sundsvall. Förra veckan lärde vi känna science fiction-paret Daniel och Therese. De hyr ut sig själva som Star Wars lookalikes. Och idag är deras uppgift att sätta fart på ett barnkalas med Star Wars-tema. Ett kalas som hittills saknat det där lilla extra. Ett roligt barnkalas. Nej! Lyckligtvis är räddningen på ingång. Hallå? Gick det bra med sminkningen nu, Daniel? Jajamän. Och vad ska ni göra nu då? Nu ska vi byta om till min gubbe, Darth Vader. Daniel och Therese verkar ha mött en kritisk publik. Som tur är har de ett trumfkort att spela ut. Darkside-skolan med en exklusiv lektion i lasersvärdsfäktning sätter fart på festen. När alla barn vunnits över till den mörka sidan kan Daniel och Therese bocka av ännu ett lyckat kalas. Verkar barnen gilla Darkside-skolan? De verkar gilla det bra. Vad säger du, Daniel?